Hejsan, hejsan, det var länge sedan det. Kanske undrar varför det inte har hänt någonting på så länge. Det har egentligen hänt massor av grejer. Bara att ingen gillade det som hände. Alla tyckte att det gick i en riktning som inte riktigt passade kanske. Och ja, vi gjorde ju ett lite långsammare typ av program där vi inte skulle ruscha fram allting. Och det blev så här. Ett tag så försökte vi gå mot en lite mer allvarligare och seriös typ mening i livet. Vem vet det? Under alldeles för lång tid nu har jag varit tidens slav. Fastkedjad av likgiltighetens bojor. Fallandes i hopplöshetens oändliga mörker. Vem har svar? Döden! En del tyckte att det var lite tråkigt. Så vi gjorde lite mer actionfyllda grejer för att få upp lite dramatik. Så nu har vi suttit och funderat en hel del på vad som skulle kunna göra att det blir mer hippt och ballt. Ja, en del sa till och med att vi måste ha lite mer swag. Vet du vad det bästa av allt är? Nej, vadå? Alltså, det är de här små, små skillnaderna som man inte tänker på. Vill du ha ett exempel? Ja. Alltså, vet du till exempel vad man kallar en QP med cheese? Nej, vadå? Kvartpundare med ost. Sen gjorde vi sådana program som jag faktiskt helst och allt skulle vilja göra. Ja, här sitter jag i solen och luktar på de små goda tussilagorblommorna. En av våra vanligaste blommor så här års kanske. Men de är lika fina för det tycker jag. Det är liksom en sån sak som man vänjer sig med att se och man glömmer hur fint det egentligen är med de här små blommorna. Men det finns redan så många sådana program på tv som är exakt likadana. Så det fick vi också släppa. Och nu är det som sagt, nu har vi provat lite olika idéer så nu tror jag vi börjar komma på rätt spår här. Så nu har vi nog hittat en ton som vi borde fortsätta med att använda oss i framtiden. Och det får vi se nästa gång tror jag.